Det var ju badande igen då. Jag blev i alla fall lite rolig. Jag släppte den där jävla tryckare. Pressa mig. Nu är det väl i alla fall kul att göra. Fan. Vad är det som är bra? Vad är det som är dåligt? Det här är lite kul. Roligt ska det vara. Tackar för det. Just det där. Det här ser ju roligt ut. Skiter i. Konventioner. Skit i konventionerna, Gösta. Jajamensan. Nu har hon varit hos en familj i Cardiff ett par månader för att träna upp sin engelska. Cardiff, just det. Jag vill absolut inte ha en fast tjänst någonstans. Det lockar mig inte det minsta. Sjukgymnast, just det. Det är för sent. Det blir inget av det här inte. Ja, det börjar bra just att få på er. Nya år!